Ja, då är detta är min stångjärnshammare. Det har jag velat ha sedan jag var 10 år gammal. Så det är rätt trevligt att jag äntligen har byggt den. Det tog bara 13 år. Den här stockabilen som är här. Den köpte jag när jag var 13 år gammal. För jag skulle bygga stångjärnshammare när jag blev äldre, tyckte jag. Och gjorde jag med. Så detta är, jag kallar den för Smeomatic. Den har både slip och hammare i ett. Kan man slipa här så. Om man har några råa ämnar eller så på järnbilarna som behövs snyggas till. Det är en väldigt enkel mekanik. Det är ju den här nocken som är här. Det är ju en nockhammare. Klassas det som ju. Så går den runt där så. Och så varje gång rotation så höjer den hammaren och sen släpper den den. Så av falltryck då. Och den slår vi med, ja vad kan det vara, 25-30 kilo. Det är ett trevligt tryck. Här nere har vi en booste. Detta är min själv då, den bästa uppfinningen jag kommit på sedan ilden. Men det är en borste här. Med olja. Och sen så häller man på olja här så rinner den ner där så. Och sen så får nocken olja varje gång den snurrar runt. Vilket är väldigt trevligt. Så den inte går törre menar jag. Så jag byggde denna på 5 dagar. Det var rätt snabbt marscherat. Men jag var väldigt ivrig när jag skulle ha igång den. Så här typ. Och så drevs den bara med en sån här liten elmotor. Vilket är väldigt trevligt. Så det går inte med ström heller. Men det är bra utväxling i växellådan här. Ska vi starta den så man får höra när den smäller. Ja, får vi göra det. Startar man här, stoppar man in även här. Nej, det gör man inte. Jag kan starta den en gång så kan vi höra hur den låter redan i järn. Så startar man så med knappen här. Det var rätt kul. Den här stället, hela stället sjönk. För jag pallade först under med sten och grus. Under stubben då, och sen grävde ner den. Men den sjönk en hel del meter, den här jävla stubben. Så det var rätt bra malle i den. Så jag fick gjuta en 30 cm platta under. Och sen så en jävla massa armering. Och sen så kejla sten runt och sen mindre sten och sen grus och sen linolje sand. Alltså sand, eller bara gör så här som man dränker med linolje och så packar man det som 1000 så blir det stabilt. Jävlar, det är med ett gammalt knep, det är rätt bra. Ska vi se här, så höjer den där så. Jag gjorde den som en fjäder, det är Hardox 500, samma som man har i slitskär på skoter. Sen så tog jag härdade och anlöpte den. Rätt bra med Hardox för den har många kvaliteter i ett stål. Och sen här framme är det bara ett slitstål, det är en gammal blåfjäder bara. Så man kan man skära vett och böjda ut den om man skulle vilja. Och längda och korta och hur man vill ha slaget och så behöver man inte kompensera på fjädern. Sen leder smide här på så. Det enda som det var enda som var rätt roligt var att jag glömde ta bort den skruven där. Men jag brukar ju skruva, man får ju skruva det först så att man verkligen får det i det. Och sen så får man skruva upp och sen slår man i ett riktigt jävla smitt spik så jävla drar man inte ur det. Och jag brukar skruva spiken med så de drar ännu hårdare. Det ser rätt roligt ut för då snurrar sig spiken ner så. Och sen hammarhöjet, det är bara svitsat. Och så hårdelektrod på arbetsbanan. Alltså här emellan då. Och sen så bara svitsa en förkont runt omkring. Och sen järnkil så, och träkil på bakkilen. Den ska kunna ges i lite bakåt men inte framåt. Sen stället sitter ju med en kraftig tapp ner i stubben. Och sen så en ring runt och sen så bara kila fast så stubben höll ihop. Det är eget. Sen linoljar man det och sen bränner man det och sen så släpper man det rent.
Så det är väldigt enkel konstruktion, enkel mekanik och det är lätt att använda. Då använder man det och då slider man inte sönder kroppen. Smidda i stångjärnshammaren. Och det är, ja, det, jag tycker det funkar skitbra till såna här, till såna här projekt. Det är enkelt att dra ut ögat och enkelt att längda bladet. Och sen får man göra manuellarbetet själv, liksom sätta skär och välja fast det och sånt. Men sådana detaljer som den här, till exempel smida krage, jävligt nimt när man håller på i den. Då kan man bara sätta den emot och sen så hackar man ur det. Sen smider man det rent så blir det kanoners. Och det bästa är stångjärnshammaren, har inte kostat många kronor. Det ska inte vara för nytt och jag vet inte varför. Gjutjärn, järn eller olja, det får vara någonting av det. Här har vi veven här. En backoved. Köpte vi för, ja det var igår ju. Ja det var det. Jag fick fatt i den när jag har letat efter en sån här vev. Jag vet inte hur länge, men en sån här fläkt. För de är rätt bra för man, när jag kör i fören så vill jag ha väldigt exakt liksom var jag kan placera hettan, den allra varmaste biten. Det gör jag ju med raken och sånt, men just när jag ska ha, det finns ju alltså stickvällning, bruksvällning, hårdvällning. När man ska få fogen att bli fruktansvärt här, som jag gör med kättingar och sånt här, då tar jag ju och lägger dem så de får bada riktigt i värme länge. Och flussmedel på, som fluxskydd, den är väl nyttad kan jag säga. Som jag smitt. Sen så tar man en liten skaffa. Joho! Och innan. Och sen blir det bra. Rimmar överallt. Detta är ju kättingen vi smidde i den filmen vi filmade lite. Den provdrog vi. Tog en stor jävla stengrep. Jag tror de väger, de måste väga 1,5 ton, den jäveln. Det är en bål och det är en sån redig hjullastare. Vi drog denna tills den gick sönder och den vant hålla 1,5 ton. Och sen så till sist, så efter vi hade ryckat och dratt och slatt och hatt oss och betett oss illa mot den, så brast den lite. Men det är ju det som är med järnkättning, jag ska se vad den fogen är. Här är den. Det är det som är bra med järnkätting. Den har bara öppnat sig. Och istället, och den håller fortfarande formen. Det är därför man lägger fogen här. Alltså på kortsidan. För att där är det mindre påfrestning för den än vad det är här. Och det gör ju att när man, så den höll fortfarande när vi, när den sprack alltså. Så det var ju rätt gott betyg om man säger så. Sen bara en smidd krok till det. I bergastål. Det är grejer det. Ska vi se här. Lägg in den lite så. Det är ett trevligt arbete att bara stå och veva lite. Jag menar man stör ju annars bara. Då vill jag bra att göra någonting. Plus så blir inte högerarmen för tung. Då kan den andra kompensera så blir det jämslid. Och det är detta jag menar med den här fläkten. För man kan kontrollera jävla rev så man kan sänka den redigt. Och om det skulle vara så redigt bara den värme. Då kan man hetsa den redigt. Få upp en viss slageffekt i den som gör att det chockar materialet lite. Och där man gör det i början, då blir det inte lika mycket slag. Det blir inte så hård oxidation av någon anledning. Jag tänkte att det skulle vara tvärtom, men tydligen inte. Jag har prövat det så många gånger så jag vet om att det är så.
Ja, så kan man elda med träkol denna. Så det är rätt trevligt. Och så blandar jag ut det och koks, träkol och koks. Och så blandar man ungefär 80% träkol och resten koks. Om man vill ha det. Och det, jag gör ju det för att jag har koks. Det dröjer ut lite. Men annars är det ju, kan man bara ta träkol. Och bara ta koks också. Och bara stenkol. Nu ser jag den. Vi har lite storslagning här.